Varför gör den här utställningen? Jag tycker att det är viktigt att vi som var med och verkligen var en del av den svenska hiphopkulturen, att vi själva har kontroll över vår egen berättelse. Hiphopkulturen, så som jag växte upp med den, den har ett samspel av fyra olika element. Graffiti, rapping, scratch och dansen. Idag är det inte riktigt så. Idag är kulturen väldigt segregerad på många olika sätt. Jag skulle gärna vilja se att det, så att säga, att man går tillbaka till den perioden där de var med i samspel med varandra. Jag tycker att det är en viktig del. Så därför gör jag den här utställningen och försöker berätta allas historia. Vad gjorde du själv av de här fyra elementen i början av 80-talet? Jag började som electric boogie-dansare och sen breakade jag också en del. Men rätt så snart så hittade jag mig själv bakom skivspelarna. Och det är det jag gjort i hela mitt liv. Mixat och DJat. Har du ingen sminkö? Vad började det för dig? Det var våren 83. Tillsammans med Mikael Strandjung. Vi såg någon gå baklänges på tv. Personligen så såg jag New York City Breakers av en liten slump, en liten snutt, och jag var wow, det där. Ja, du började ju till exempel med att dansa i skoltävlingar. Ja, just det. Det började 81 tillsammans med en tjej som heter Marlene Hansson. Vi vann 81, vi vann 82 och sen 83 så dömde vi. Och i slutet av den kvällen då kom det folk från andra förorter dit. Bland annat Vangi som körde lite robot och så vidare. Och det började ju, där började liksom competition. Och så på den vägen ner. Vilken förort var ni aktiva i då? Vi började i Mälarhöjden och Axelsberg. Det var där vi höll till i början. Och sen senvåren 83 åkte vi in till stan och trodde vi var jätteunika. Och då såg vi Mark, Spiro och Pericles som var första generationen. Och det var hats off. Tillbaka, och så satt vi och tränade i tunnelbanan i Mälarhöjden tills de stängde. Vad händer här? Står och målar. Nu blir det så här. Det är det jag gör. Står och målar och försöker få ett 80-tals känsla, tema. Polisen var här tidigare. Vad gäller saken? Vi står och klottrar och någon har ringt.
Och vi frågade, är många som har ringt? Nej, det var någon som ringde bara. Och då har vi den här sura polisen och glada polisen. Men eftersom allting är lagligt och tillåtet så kunde de inte göra så mycket. De åkte vidare. Och så kom Kenneth och talade om att han stod och snurrade på huvudet när de föddes, poliserna. Så det var ganska kul. Vad var det bästa med den här tiden? Gemenskapen. Att det var en välkomnande kultur. För alla, vilket ursprung den hade. Så det, ingen ifrågasatte någonting. Gick du och visade upp någonting med graffitin, dansen, DJ-net eller rappandet. Så man fick respekten, du var välkommen. Och som sagt, ingen vart utesluten. Det var för alla, och samtidigt så var det var en ganska liten grej som några fastnade för, som var, och det vart våran grej. Jag vet ju bara mitt eget ursprung, jag hade ingen egen musiksmak innan det här dök upp. Jag gick på vad alla andra gillade. Så hör man en låt och bara, men det här är ju min grej. Och så ser jag musikvideon till samma låt med breaking, graffiti, DJ-ande och scratchande. Jag vet ju inte vad de här grejerna heter, men jag ser det och bara, det här är mitt. Och sen när man då träffar likasinnade. Och jag kom från en liten stad. Ingen annan än jag fastnade för det. Jag flyttade till Uppsala. Ser klasskompisar har ritat Electric Boogie på sina kläder. 2 veckor senare har vi ett danscrew. Jag är helt ny i staden. Jag menar, det ser man hur det här knöt samman folk på ett helt fantastiskt sätt. Närheten till Stockholm var ju en jätteviktig detalj för våran del. Men alltså vi hade ju Uppsala som... Jag är ju född uppvuxen i Motala. Men flyttade 84 till Uppsala. Där de första som började dansa var ju... De tillhörde den här som när det var inne. En sommar ungefär. Sen var det en annan crew med lite mer eldsjälar som höll fast vid det. Men UA Rock Force som vi kallar oss. Som hade alla också. Det var ju dansare och målare och DJs i det här gänget. Och närheten till Stockholm, fantastiskt. Åka in till skivrundor. Man köpte skivor. Närheten till alla hiphop jams som var på, om det var Kolingsborg, Fryshuset. Diskotek Go-Go eller som Jambalaya, många säger. Alltså närheten till Stockholm var ju fantastiskt. Det var inga problem. Jag jam i helgen, vi åker in. Fyllde kanske en hel tågvagn med folk. Så att... Fantastisk tid. Jag måste säga att jag är så oerhört tacksam att fått uppleva den. Fått vara del av den. Det här är Alex Renegade från Malmö. Hey. Renegade. Ni åkte ju över till Köpenhamn på 80-talet där i början. Vill du berätta lite grann om det? Ja, det finns fortfarande en ungdomsklubb. Vi kan kalla det fritidsgård på svenska, som har funnits i över 100 år. Och just vid den tidpunkten när hiphopen kom, så alla de ungdomarna gjorde det här till sin nattklubb. Så högst upp så var det en gymnastiksal, typ som en basketbollplan, inte större än så. Inga läktar eller sånt, utan bara fyrkantig som man kunde spela basket med, perfekt golv för att breaka. Och det var så kallad dansk hiphops grund i det, för att alla de stora grupperna, Out of Control, Rockers by Choice, alla de var där. Och dansade och sjöng, rappade, vad som helst. Och vi åkte dit och battlade om var varannan helg. Och vi hade... ibland blev vi jagade, ibland så jagade vi dem. Men i alla fall, till slut så blev vi bästa vänner. Och alltid när vi åkte till Stockholm så var det Malmö och Köpenhamn mot de här jävlarna här uppe. Icy Rockers och company. Och vem vann då när ni kom upp till Stockholm? Blev det Stockholm eller blev det Malmö, Köpenhamn? Jag känner inte till någonting om Stockholm. Nej. I stil, allting, nej. De vann aldrig. Vad var bäst med den här tiden?
Jag tror att det var att hiphopen var så ny i Sverige och att alla kände att det fanns möjlighet att skapa någonting nytt. Att det fanns saker som aldrig hade gjorts förut. Jag höll på med graffiti och framförallt klottrade under den tiden. Det verkar inte ha varit så mycket tjejer aktiva under den här tiden. Stämmer det? Ja, det stämmer väl. Så. Hade du tjejkompisar som du gick omkring och målade med? Jag hade en tjejkompis som jag hängde väldigt mycket med. Som på den tiden klottrade ABAB. I början var det så att det blev en uppståndelse just för att man var tjej. För det var så extremt få. Men samtidigt så... När jag började måla så var det lite sådär att man kände sig som att man blev maskott. Så som tjej var jag tvungen att bli grymmare, göra mer än killarna för att kunna få samma respekt. Som att jag var en riktig bombare eller en riktig writer. Så att, för att bli tagen på allvar. Det fantastiska var liksom att man fick se något nytt, man fick komma till city... Man kanske hade liksom tagit sig dit på ett eget sätt genom buss eller cykla. Och så fick man träffa olika områden i Malmö som samlades i city och gjorde... Det kanske var en konsert med rap och breakar, graffiti. Och det var jävligt coolt att se alla de här... den här energin, liksom, den här nya energin som inte vi såg hade sett kanske riktigt tidigare, liksom, att befinna sig i den. Det var en jäkligt häftig känsla faktiskt. Grejen var att man visste redan från början att det var inte lönt att vara halvdan, utan man var tvungen att pusha sig till max. Och precis likadant som kompisar då från runt om i världen, och bland annat från Bronx och Manhattan och Brooklyn från New York, så var Sverige och Sveriges förortsungdomar främst var väldigt inspirerade av kung fu-filmer, och Bruce Lee var väldigt populär på den tiden. Och det var jättemycket så här, man skulle pusha sig till max. Bland annat Bruce Lee brukar stå i filmerna och köra så wooden doll när han slår armarna mot en trädocka liksom, i flera timmar ser det ut som på filmen. Så att man visste redan det, att det var inte lönt att vara halvdan. Och det präglade hela tänket med hiphop på den tiden. Att antingen så var du nybörjare, då kallades för toy. Eller så var du grym på det du gjorde. Och ofta så var det utmaningar som pushade till att bli bättre. Det var inte negativt, utan det var språket som man använde. Shut up!